Hit. Årets första tävling. Det är ju underbart. Blåser kallt, alla är sur. Krista lagar mat, alla blir glad. Bilen är här. Däck finns. Stort tack Pontus Fransén, lånar ut fälgar. Vi ska vara jätteförsiktiga med dem. No promises, va? Ja, det var väl inte så mycket mer än det. Joel sa att jag måste prata, så det blir väl så. Grabbarna har provat klart bilen, Jocke sover som vanligt. Jocke körde hela vägen hit. Det var han faktiskt väldigt duktig på. Ny vinyl på bilen. Det kanske ni har sett på någon av Joels tidigare filmer. Ja, det var väl inte så mycket med det. Det roliga, det kommer imorgon. Jag ska jobba vidare. På Mantorp. Vi ska köra RM. Försöka köra hela serien i år. Det är Herman är här. Vi är här. Det känns jävligt kul, verkligen. Det är bilarna ser så jävla snygga ut. Herman har ny lack. Hycos Racing har ny folie. Tack jevs.se. My boy. Det är snart tack för träning och så är det sen RM-kval idag. She's got some nice long hair and you know that she's a budget. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her love and now I'm on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural girl, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a match. Yeah, those whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so excited. And I'm not the type to wait, no, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game I'm gonna play, yeah. Enligt kartan var det ju ritat så här. Och så ut här. Ja, så är jag. Men det verkar inte funka. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke fan. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. Vad gör du? Det är mamma hoppa. Pontus väger för mycket. Stuppan, den här har använt som någon pallop och jag har inte gjort någonting, Joel. Vi håller inte på att trimma en moped, för vi vuxna och sånt gör inte vuxna. Vuxna människor, de håller på med racebilar, inte mopeder. Och vi är vuxna, så vi håller inte på med mopeder. Johan, ska vi lyfta upp mopeden så det är lättare att skruva när vi inte ska trimma? Ja. Utsatt jävlar.
Pontus Lundgren, professionell stekare. Sen gammalt det. Gör om det där med Ray-Bans istället, blir mycket mer free. Årets första vlogg. Vet inte hur det här har blivit alls, för vi har haft fullt upp med allt och inget. Men vi körde kval till RM idag. Första. Mm. Ja. Berätta vad du tycker och tänker. För jag vet inte. Förutom att banan var sjukt svår och att det spöregnade. Sen blev det uppehåll och sol, banan torka och sen började det regna igen. Mm. Ja, utöver det så gick det väl helt okej. Maskinen är ju fortfarande hel. Mm. Justerade lite hjulvinklar. Gick lite bättre. Var väl lika mycket på banan som av banan. Ja. Men bara lite. Men bara lite, var inte hela bilen. Det var faktiskt hela bilen. Jag var en hel bilbredd utanför banan där ett tag. Ja, vissa var ju tre bilbredder så att vi kan ju mäta. Ja, men det har inte flugit någon plast än. Ingen plast. Och ingen folie. Än. Nej, det får på provkörningen innan vi får packa till Mantorp. Det hör till. Nej, men... ja, nej, fy fan. Det var ju kämpigt idag. Ja. Jag kände typ mer att ja, men jag tar det här som träning. Det kändes fan inte okej. Med min körning och bilen och jag synkade inte. Idag. Vad gör vi imorgon då? Köp däcken och bränsle. På frikörningen imorgon. Ja, men frikörning kan vi ju. Ja, det är ju skit i vilket, det är bara gasa. men köra upp... köra upp bränsle vi har på däckerna. Beroende på vilken som tar slut först. Om kylfläkten håller. Ja, den har du problem. Ja, den börjar ju bråka. Nya fläktar börjar bråka. Så, ja. Mm. Jag vet typ där. Ja. Vi försöker egentligen bara avsluta det här på något vis, men vi är lite för körd i kolan. Det är lite för sent och vi typ saknar 72 timmar sömn den senaste veckan. Det räcker nog inte. Men bussen är mysig, så att jag tror vi ska mysa till oss. Jag säger godnatt nu då, så jag får gå och lägga mig. Godnatt. Ja, men det finns ett luft i världen. Ja, men vad jobbigt. Det måste jag göra det smart, va?